Louise Tauson var borgmästardotter. Familjen bodde nere i hörnet av Drottninggatan och Ronnebygatan där kemtvätten finns idag. Louise reste mycket i Europa. Hon lärde sig olika språk såsom tyska och engelska och franska. År 1861 så startade Louise Tauson en skola för flickor. Denna skola var privat och man betalade för flickornas skolgång, vilket gjorde att eleverna kom från välbärgade hem. Hon hade en anställd lärare i matematik och en i slöjd, men resten löste hon själv. Som lärare var Louise mycket omtyckt. Hon kallades för Moster Visa. Hon sjöng och spelade under måltiderna och när läxorna skulle redovisas till allas glädje. Och Alice Sandström var elev där. Det är samma Alice som vi känner som Alice Tegner. Det berättas att i Louise Tauson fyllde år i oktober. Och då barst in brickor med kokt frukt och vispad grädde. Och sedan lekte man leka resten av dagen i skolan. Och längst ner på gravstenen visar det att Louise var en omtyckt lärare. Där det står att lärjungarna i tacksamhet reste stenen.